We tried to just do as little as possible today, not go over the limit. Tillsammans med Lasse. Det var en verklig överraskning och jag är jätteglad att se dina framgångar både med bilen. Jag tror vi hade det på Saab Turbo faktiskt, Volvo 164, trum eller skivbromsar, det var visst jättebra. Inte repa har han på bilen och sen har vi hört att han är en slugger. Ja just det, men vad han än är så har han gjort ett bra, det är ju bara löfte på akten. Att vi kan ha lika roligt här, det spelar ingen roll, precis som Harry sa, det behöver inte vara några dyra bilar utan motorsport kan den ha på alla nivåer. Vinnarna har vi här.